tycker jag personligen grej vad jag fattar att med alla som bevalla måste kanta som ni med dig är jag dem vill verkligen Korea min sjuke ne på det tycker att det jag tycker jag personligen grej vad jag fattar att med alla som bevalla måste kanta som ni med dig är jag dem vill verkligen Korea min sjuke ne på det tycker att det Разрушить, ворвать, все мосты. Кто, если не ты, кто меня спасет?